Energy. Hit music only. God morgon, Roger, Titti, Ola. Det är vi som är vakna med Energy. Och nu är han här igen, vår Energy-kompis Farao! Farao, hur är läget? Det är alldeles strålande bra med mig faktiskt. Du var lite olycklig igår, för då hade du, ja, du hade blivit dumpad. Har du någon ny kille idag? Ja, faktiskt! Ja, men såklart. Ja, det går fort i hockey även i mitt liv kan man säga. Den enes bajs, den andres död. Nej. Det gick som det gick, men jag har lärt mig att spärra, gjort någon sån här inställning på telefonen att man kan spärra så att den frågar, vill du verkligen skicka det sms? Ja, vad bra. Ja? Så nu är du lycklig och kär igen? Absolut. Ja, vad härligt. Ja. Vet du vad vi ska göra idag? Nej. Idag ska vi köra frågetomman. Var det därför Titti var så eager när jag kom? Jag såg på henne. Nu är jag svettig. De här frågorna, vi vet inte vad som kan komma nu. Är ni beredda? Ja. Nummer 54. Vilken film förtjänar en uppföljare? Åh herregud, ja, det svaret är enkelt för mig. Det är Drömkåken. Nej, du skämtar. Jo, med Björn Skifs och Susanne Reuter. Ni vet att man har en gammal... Det kan inte bli sämre. Nej, men alltså, nej. Hörde du, den är faktiskt riktigt rolig. Alltså, jag tycker den är ett typ exempel. Man har en film och så tänker man att man ska se om den i vuxen ålder. Så ser man om den, Last Fucking Åmål till exempel. Mm. Och tänker, alltså jävla bra var den ju inte. Nej. Alltså, oj då, jaha. Men så ser man om Drömkåken och tänker att det är ett filmiskt mästerverk. Alltså jag tycker att Susanne Reuter briljerar i Drömkåken. Och dessutom är Lena Nyman liksom nu... Är hon med? Ja, toodaloo, här kommer lilla grannen. Ja, hon är lilla korta grannen, ja. Just ja, det. Toodaloo, Tina. Alltså den liksom punchline, toodaloo, Tina. Men det här är en bortglömd film lite grann. Jag vet, därför förtjänar den uppföljning, förtjänar en revival. Ja, nu... Eller att den släpps i såhär guld-DVD bara. Originalet. Jag svänger i 190 nu. Det är klart att Drömkåken 2, jag längtar. Ja, ja, jag se. Vi kör vidare. Ja, då ska vi se 70 igen. Ja. Vem vill du absolut inte se naken? Yo-Hee-Yo. Nej, men Yo-Hee-Yo, ja, men jag tror att det, jag tror inte att det är en människa. Jag tror att det är mer en sorts skapelse. Jag vill inte se det i alla fall. Det är väl förmodligen som en Barbie, tänker jag där. Ja, men jag känner att du är lite taskig mot Yo-Hee-Yo. Nej, men varför inte du? Han är Titti, fri du är... i sitt skapande. Mm. Absolut, men nu är det du som svänger. För hade jag sagt att någon hade sett naken, då hade jag sagt, nu får ni sluta med det där. Nej, men alltså det är mer din beskrivning här. Yo-Hee-Yo och jag har inte heller varit bästa vänner alla gånger, men han är ändå Yo-Hee-Yo. Ja, men jag och är det måste vi respektera. Ja, och det, ja, men det säger ju Farao också. Han säger bara att han är det med kläderna på. Ja, men jag vill inte se någon naken. Nej, men med kläder på är alltid att föredra. Jag tror vi släpper Yo-Hee-Yo. Ja. Då är det jag igen. Kommer det en ny nummer 50. Jag jobbar jämna nummer idag. Nu ska vi se här. Vilken tv-seriekaraktär skulle du vilja vara? Vilken tv-seriekaraktär? Åh, herregud. Nu svindlar det. Ja, nu svindlar det. Nej, men vet du vem jag skulle vilja vara? Nej. Jag skulle vilja vara Saga Scott. Saga Scott, vem är det? I tv-serien Paradise Hotel. Eller är det inte ens en tv? Circus Scott. Nej, jag... Circus Scott. Ja, hon... Saga Scott, vem är det? Jag var så inne på tv-serier nu. Ja, tv-serier. Ja. Men vet du vad? Pass! Jag tittar, jag har aldrig kollat på tv-serier. Gör du inte? Nej. Någon. Samantha Sex and the City, ja. Samantha Sex and the City. Vi kör vidare. Ja, den var tråkig fråga. Nummer 82. 82. Vilket magasinomslag skulle du vilja vara på? Och du får inte säga QX. Nej, det är ju obvious. Och gud, ja, vet du vad? Det står emellan typ så här The Sun, engelska The Sun, att det var något för något riktigt jävla skop liksom. Skandaltidning. Någon skandalskop. Eller något helt oväntat så här, Jakt- och fiskejournalen eller något här. Fantastiska Farao får napp på kroken. Fantastiska Farao i flis. Fantastiska Farao i flis. Och bara kalanka ner till. Ja, exakt. Jakt och fiske, Jakt- och fiskejournalen. Den hade jag tyckt var väldigt kul. Jag går vidare. Oväntat. Nummer 42. Var och hur skulle du göra dig av med en död kropp? Den här frågan vill jag ha. Ja, fråga mig om en kvart. Nej. Åh gud, nej men usch, nu får ni mig att säga massa saker som jag inte kan säga. Precis, nu säger du den bara. Nej, men jag har ju tänkt så här ibland, visualiserat att jag ska göra ett brott, och jag är ju besatt av så här Deadliest Women, eller typ
Women That Kills, Killing Women på Discovery Channel vid 12-tiden med nätterna. Då tänkte jag att jag skulle hellre kidnappa någon och ha någon inlåst i källan. Oj. Och plåga ihjäl den skulle jag nog hellre göra än att göra mig av med. Men då är ju problemet är ju alltid det där. Problem kvarstår, att göra sig av med kroppen. Ja, det var frågan. Vad kommer du att göra med kroppen? Kan man köra den i en sån här flismaskin kanske? Oh, gud. Någonting så det bara är väldigt lite kvar och väldigt liksom. Ja, det är en bra idé att stycka upp det hela, det är det. Du, vet du vad jag tycker du ska göra? Nej. Gå hem och skissa på den planen lite mer. Ja. Jag tror att det jag låter... har också tänkt där när jag låst in någon liksom, jag... Nej, du har gjort det. Gjort det. Ja, att det ungefär efter så här 2-3 timmar kommer bara jaha. Mm. Vad ska jag göra nu då? Alltså det är lite som en Tamagotchi. Ja, alltså, den där jävla fotbollskillen jag sitter där nere i källaren. Vad fan ska jag göra med honom? Du brukar tänka så när du låser in folk 2 timmar. Ja, jag förstår. Det blir fort tråkigt. Faro, vi har inte tid med dig längre. Du får en applåd av oss. Ja. Tack så mycket. Hej då! Energy. Hits music only. Hej, Faro här. Kan ni inte heller få noga alla mina klipp? Glöm inte att ni kan prenumerera. Då får ni meddela dem när det finns nya klipp ute. Om jag får 100 000 likes på ett klipp, då vinner jag det här priset. Tryck på gilla. Det är Ola Lustig. Nej, men ni har lagt Ola Lustig. Har ni har lagt Ola Lustig här. Hej, hej.